Meghan Markle har haft många roller som skådespelerska. Hon har varit FBI-agent, advokat och sjuksköterska. Men kommer hon någonsin vara en brittisk prinsessa? För att förstå det så måste vi förstå vad en prinsessa är. När Meghan gifter sig med Harry så blir hon hennes kungliga höghet, prinsessan Henry av Wales. Men hon får troligen också en annan titel, hertiginna eller grevinna. Fast Meghan kommer ha prinsessa i sin titel så kommer hon inte ha en prinsessas fulla status. Eftersom hon inte har kungligt blod. Den kungliga familjen är gammal. Och det är också dess traditioner. Som den här som säger att hustruns plats i rangordningen bestäms av närvaron av maken med kungligt blod. Man kan se hur det här funkar när det ska bugas och nigas. På bröllopsdagen kommer Harry att vara den sjätte i rad till tronen. Så varje gång Meghan och Harry är tillsammans så behöver alla som är under plats 6 i ordningen buga eller niga för dem. Men de gånger Meghan inte är med Harry förlorar hon sin prinsessstatus och blir grevinna eller hertiginna. Då tvingas istället hon niga för de som är över henne i rangordningen. Till exempel Kate eftersom hon är gift med Harrys äldre bror William som är tvåa i kön till tronen. Så ibland kommer hon ha en riktig prinsessa-status och ibland inte lika mycket. Men om hon får en dotter kommer den dottern vara en riktig prinsessa eftersom att hon har kungligt blod. Så här var det också med Diana, prinsessan av Wales, och hennes två söner William och Harry. Meghan är inte den första amerikanen som gifte sig med en brittisk kunglighet. För 80 år sedan gifte sig Wallis Simpson från Baltimore med Edward den åttonde. Men hon blev aldrig kunglig eftersom att hennes man var tvungen att ge upp sin titel för att gifta sig med henne. Så, kommer Meghan bli en prinsessa eller inte? Ibland ja, ibland nej. Men så länge hon är gift med Harry så kommer hon alltid vara kunglig.